Hej och välkomna till ännu en video på min kanal. Den här morgonen har jag suttit med vår inköpslista. Och idag ska vi nämligen storhandla. Och jag tänkte visa er hur jag brukar göra när jag skriver inköpslistan. Och sen så kommer ni såklart få se vad vi har handlat. Så det här har jag gjort på mobilen innan, men nu sitter jag och håller på att försöka göra det bättre på datorn. Och här har jag skrivit rätterna som vi vill äta. Och sen så skriver jag en hel lista på det som behövs köpas in för att göra de här. Och jag försöker alltid lägga grejerna i den ordningen som de kommer i affären. Så jag har kryddor först och sen grönsaker, för det är så vårt Lidl som vi handlar på är upplagt. Och så har jag lagt allting i rätt ordning. Och sådana saker som jag inte riktigt vet vad de är, försöker jag ändå lägga in på sådana ställen där jag tror att de är. Eller så lägger jag bara dem längst ner. Och genom att lägga dem i rätt ordning så minimerar man risken att man glömmer saker när man handlar. För det kan lätt hända, även fast man har en lista och så råkar man kryssa i att man har tagit det, eller så glömmer man det ändå. Det enda jag ska klura på nu, det är ganska mycket färska grejer vi ska ha, som grönsaker och sånt här. Och en del ost och typ yoghurt. Och det kan man ju liksom inte direkt köpa nu och sen använda månad senare, för då har det troligtvis blivit gammalt. Så jag måste bara sitta och räkna ut vi inte behöver köpa idag, utan då när vi ska ha de här grönsakerna, så får jag bara cykla och handla dem senare till maträtten. Som ni kan se här så har jag satt en sån här liten köp senare. Och det är ju sån här lite färskvaror. Jag var tvungen att sätta upp mitt hår för att det är så fucking varmt. Alltså det är lika varmt idag som det var igår. Och igår var det hemskt. Och svetten rann. Även fast jag inte gjorde någonting. Det är ju samma nivå på det idag. Men jag har skrivit i alla fall att vi ska göra hemmagjorda bouillon med potatisbåtar. Och det har jag tänkt att vi ska äta nästa vecka. Eller kanske börja äta på i helgen. Det är torsdag idag. Ja, så vi börjar på det i helgen tror jag. Sen så har jag tänkt att vi ska göra några äggmackor till lunch. Men det är bara bröd och ägg som liksom är sånt som typ blir gammalt. Sen så har jag tänkt att vi ska ha mozzarella-pasta också till någon lunch. Så där köper vi mozzarella till det. Men sen så har jag tänkt någon vecka att vi ska ha taco och nachos-tallrik. Och så ska vi byta mellan dessa. Liksom så här varannan dag. Och där är en del färskvaror. Så det är mycket av några av grönsakerna där. Som får hoppa ner. Sen så hade jag tänkt att vi ska ha pasta med svampsås. Och så gjorde de med färsk svamp. Och det blir också någon gång i framtiden. Så svampen får vänta. Och även osten som jag hade tänkt ha i det får också vänta. Sen så tänkte jag att vi skulle ha bröd med tzatziki. Och sen typ något som vi grillar. Och så en sallad med tomat, rödlök, feta, ost och melon. Och det blir också senare i framtiden. Så alla de färskvarorna får också vänta. Sen så har vi två rätter som är såna här. Allting som behövs till det är antingen i frysen eller pasta. Och det håller hur länge som helst. Och det är curry sweet chili pasta med majs. Och pastelåda. Och jag tycker om att skriva upp maträtterna som vi har tänkt oss. Och sen då, som jag sa, skriva upp allting som behövs till det. Men att man liksom sparar det och det som behövs köpas senare får vara kvar. För då har man ju ändå kommit på de här maträtterna. Och vi gör ju alltid så här att vi äter maträtt typ i en vecka. Vi gör mycket och äter länge. Istället för att ha en ny maträtt varje dag. För det är mycket lättare att göra matlådor, så sparar man tid på det. Det är också billigare att göra så, för annars behöver man köpa ingredienser till ny maträtt varje dag. Och det blir väldigt mycket grejer. Så det är liksom, jag tycker om att laga mycket på en gång, göra matlådor och så har man liksom. Det är så jag brukar tänka. Och sen så har jag även
två listor. Jag har en till lista där det står på Maxi. För att vi handlar ju på Lidl. Men de har inte allting. Så vissa saker behöver vi inom Maxi och bara köpa. Och då är det typ så här, fryst bacon. Veggoburgare, för de har fler alternativ. Fejkon. E-mat. Något veggokött och grilla. Och sen även Sebbes mjölk. För de har inte value på... Alltså jag har katthår här. De har inte value på Lidl. Nu ska ni få ett till tips på en grej som vi alltid har med när vi handlar också. Vi har de här frysboxarna. Och de tar vi alltid med oss. Så om vi har köpt mycket frysgrejer eller kylvaror. Särskilt nu när det är så här himla varmt. Så lägger vi ner dem i dessa. Så håller de sig kalla tills vi kommer hem. Alltså även fast vi handlar allting på Lidl och... är snabba och lastar in i bilen och kör hem. Och vi har liksom inte långt till affären. Så hinner det ju typ tina upp när det är så här varmt. För det är typ 35 grader. Men eftersom vi också ibland handlar lite på Maxi. Så är det bra om de ligger i kylväskor när vi går in där snabbt. För det behöver ändå stå i bilen en liten stund då. Men kylväskor är verkligen att rekommendera. Sen så har vi också alltid med oss typ... 5 stycken påsar. De ligger faktiskt så fint här på golvet. Så såna här påsar bara. Vi har även en hel soppåse med pant som vi ska panta innan vi går vidare i affären. Nu är vi färdiga på Lidl. Hur gammal var? 900. 94. 94. Mm. Och det som inte är frysvaror har vi lagt i påsarna. Sen så har vi frysvarorna här. Och ska lägga in dem i frysboxarna. Nu ska vi ta resten av inköpslistan här på Ica Maxi. Okej, här har vi allting som vi har handlat. Och jag börjar här i det här hörnet med frysgrejerna, för vi måste få in det i frysen. Vi köpte 2 förpackningar med pizza. De här är jättebra att ha i frysen till sådana här dagar när man inte pallar laga mat. Sen köpte vi sådana här baguetter till när vi vill ha en liten finare frukost. Jag hittade 2 sorters veganglass som jag tänkte kunde vara kul att testa. Vi har vegobacon, vegofiléer, vegobitar. 2 stycken sådana här... veggobojar. De hade billig kyckling, så vi köpte 2 stycken. Och de här var också billiga, så det blev sån här kyckling också. Kornbar färs och köttbojare. Börjare. Ja. Sen så har vi lite vaniljyoghurt. Vi har mjölk. Lite imat. Vi glömde köpa marmelad. Nej. Vi har en banan. Lite inlagd gurka. Tacosås, dipsås, aromat. Sen så har vi lite tomater. 2 stycken förpackningar med majs. Mozzarella. Sen 2 stycken ost. Det är för fan mögel igen. Ja, what the fuck. Ja, då har vi köpt möglig ost. Lägg in den i kylskåpet så cyklar jag till Lidl. Och byter. Ja. Sen har vi ost till bojarna, 2 stycken. Hamburgdressing och en pommesdressing. Den här var vegansk. Och det skulle vara som ost. 2 förpackningar med vegobacon. Vi har ägg, tortillas, salladsblad. 3 förpackningar med penne. 2 förpackningar med spaghetti. Sen hittade vi Zingo billigt, så då köpte vi det. Vi har de här hamburgarbröden. Och de här hamburgarbröden. Sen köpte vi 3 såna här till vår Soda Stream.
flingor, popcorn, två förpackningar med formfranska och två förpackningar med chips. Och det var allt. Så här är vår lunch. Lite äpple och jordnötssmör till. Det äggen som, de här hela äggen som skulle ligga på. Jag hade inte kokt det tillräckligt länge så det har runnit ut och skit. Det ser ju otroligt gott ut. Vi får hoppas det är gott. Hur blir det smak tillsammans? Ska vi skåla? Tjuta. Mm. Det var gott. Väldigt gott. Titta på den att sköta varelsen. Oj, förlåt. Oj, blir du rädd? Jo, förlåt. Det var inte meningen att väcka dig. Jo. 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 Oj, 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 oj. Alltså, jag är så nöjd med det här. Hon följer efter mig. Hej. Alltså, det blev så bra. Och den verkar trivas lite bättre där borta. Växten. Slickar du på mina tår? Alltså de fäller så mycket just nu. Båda två. Jag ska ta och plantera den här lilla salladen som vi köpte. Sallad. Ja, gott. Här är ju plats till den här. Jag tänker så. Jag ska alldeles strax beställa mig en ny almanacka. Och jag gör ju en egen på personlig almanacka. Och framsidan som jag vill ha, den vill jag göra själv. Och sen så vill jag även göra matchande klistermärke i samma färger. För att jag har letat och letat och letat efter vad? Efter klistermärken som jag alltså skulle tycka var fina. Men jag hittar inga som jag gillar, så jag tänker att jag får göra dem själv helt enkelt. Alltså jag har så mycket problem med min dator. Och just nu så vill inte Photoshop starta sig överhuvudtaget. Det är bara så här startskärmen som kommer upp och sen så bara stänger ner sig direkt. Så jävla störigt, för att jag hade behövt göra en visningsbild också. Jag håller på att ladda upp en video, så efter jag har gjort det får jag prova att starta om datorn. Detta har jag lyckats göra nu och det är precis så här som jag har velat ha det. Vi ska ta och göra mat just nu. Alltså om jag ser jätteäcklig ut så är det för att jag är jätteäcklig och jättesvettig. Men du bara njuter. Ja, du tycker det är skönt med värmen. Vi ska göra potatis och löksoppa. Äntligen så ska den bli gjord. Skulle jag göra det i 2 dagar nu. Nu händer det på riktigt. Nu så ska gulöken och pojolöken få lov att fräsa här i lite smör. Min assistent skalar mina potatis. Potatisarna håller ändå i alltså ganska stora bitar, typ såna här. Det blir så geggigt om de är för små. Nu ser löken ut så här. Så då passar jag på att hälla i potatisen. Och även detta kan få lov att fräsa en liten stund. Bara röra runt mycket så att man inte bränner någonting. Också i med vatten. Jag följer inte något recept. Utan jag bara häller i så här mycket vatten. Tycker det ser ganska bra ut och bra konsistens till soppa. Sen så ska jag i 3 grönsaksbuljonger. Så får man låta det här koka tills potatisen är färdiga. Och då är soppan klar. Till detta så tänker jag att jag ska göra de här blixtfrallorna som ser ut så här. Du ska få hoppa in här. Ja, jag vet att du inte vill det sen.
Det är inte att du är elak mot dig. Det är jag ändå. Du ska till veterinären. Du behöver inte följa med. Nej. Det är bra att säga, man. Ja. Det kommer gå fort, Selma. Ja, vi vet att du inte vill det. Hit ska vi. Vi är färdiga hos veterinären. Det gick jättebra. Det var ju bara vaccination hon skulle ha. Och så kollar de ju lite på henne. Men det funkar bra, hon är jätteduktig. Det är alltid lätt att ta henne till veterinären liksom. Min plan nu när jag kom hem från veterinären, det var att jag skulle sticka till stranden och bada. Men klockan har hunnit bli nästan 9:10. Vi fick ju en jättefin tid till veterinären, 7:20. Och sen så hade jag jättemycket problem med att hitta parkering. Jag hade kunnat cykla och bada, men alltså jag är så trött. Jag känner mig verkligen jättetrött. Vi ska vaccinera Siri också. Men där fanns inga tider förrän i augusti. Ganska sent i augusti. För vi tänkte ju att vi skulle kunna alltså så här, ta dem ganska nära. Men alltså vad fan, jag får inte ut mitt hår. Åh, alltså mitt ansikte är så svettigt. Så hon ska vaccineras någon gång i slutet på augusti, tror jag det var, eller i mitten av augusti. Sen ska jag och Sebbe vaccineras den 2 augusti. Det har varit ganska svårt att hitta tid till oss också. Vi har inte bokat i Helsingborg ens, för det var helt fullbokat. Så vi har bokat i Höganäs. Så det blir en liten utflykt. Jag är lite orolig över Selma, för hon är jättevarm och hon går runt och hyperventilerar. Men hon... Jag försökte innan lägga på henne en blöt, lite så här fuktig blöt handduk som var kall, men hon hatar det och hon vill inte vara nära en kylklamp. Så det är lite svårt att svalka henne. Och det är också så här, de söker sig liksom till de varmaste platserna de kan hitta lägenheten. Så det är inte så lätt att hålla dem kalla. Alltså jag tror jag ska duscha håret idag igen, för alltså så mycket som jag har svettat, alltså min hårbotten är genomblöt. Så ja, då får man tvätta håret idag igen. Jag har plattat igenom mitt hår väldigt slarvigt. Alltså jag är så trött på mitt hår. Så nu åker det. Ungefär. Där, typ. Alltså. Ska det bli så där? Det där var ändå ganska bra. Bara för att bara, alltså, klippa det rakt av. Denna sidan blir lite. Lite sämre dock. Man har ju inte världens bästa sax. Jag vill inte klippa det för kort heller, för om jag skulle fucka upp det och behöva gå till frisören och klippa till det lite, så vill jag ju ändå ha liksom lite längd kvar för att kunna typ fixa det. Oj vad bra, jag ser ingenting. Det är lite ojämnt där bak, men ja. What to do? Det blev nog inte mycket bättre. Alltså bara på den här korta stunden. Ser ni svetten alltså. Jag ska köra in lite produkt i håret. Jag har en sån här
från Moroccan Oil. Som är för lockigt hår. Och eftersom jag inte ska styla håret något, så tänker jag att jag tar i den här. Får vi se om det här blir bra. Alltså håret kändes så himla mjukt när jag tvättade. För jättemycket av det här döda blekta försvann ju. Alltså jag ville att mitt hår skulle torka snabbare. Så jag har seriöst stått här vid fläkten. Och liksom bara... Det har ändå typ funkat. Håret börjar bli torrt. Kolla sån god kvällsfika. Det får faktiskt vara allt för den här vloggen. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera. Och ni får hålla sig jättebra. Tills vi ses i nästa video. Hejdå!